och hör lite röster här bortifrån. Vi håller på med en fotografering här borta nämligen inför hösten. För höstens kommande föreställningar eller en spännande kampanj. Men det får ni se först i höst. Nu ska jag göra reklam för en föreställning som har premiär på hemsidan. Nu på fredag klockan 19. All We Need Is Love. 2009 så spelade vi den på scen. Och det var fullsatt hela tiden. Det var verkligen en väldigt fin respons. Och det var lite speciellt för att den här föreställningen den handlar ju om homosexualitet män emellan. Då hade alltså regissören Ronny som skrev den här föreställningen tillsammans med Claes Abrahamsson. De hade alltså under en rätt bra tid intervjuat människor. Så de hade laddat upp med en mängd historier från verkligheten som de sen skrev ihop scener av. Och både tal, dramatiska scener och det var musik och det var dans. Och det blev en väldigt fin föreställning. Ja, nu är jag lite partisk eftersom jag var med där, men det var ett enormt fint publik gensvar verkligen. Come on girls! Nail, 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 what? No! Strike a pose! Jag kommer att tänka på en eller flera gånger egentligen. Jag hade en dans och jag är absolut ingen dansare. Jag är rätt så tungfotad och orytmisk, men jag hade en dans i alla fall som jag skulle göra ihop med Bashkim som gjorde en av rollerna i föreställningen. Och vi skulle dansa ihop i mina byxor. Så det syddes speciellt en stor byxa där både jag och Bashkim skulle få plats. Det var bara det att eftersom jag stampade runt där och höll på i full fart och Bashkim han liksom satt fast bakom mig i byxorna så stampade jag honom på fötterna hela tiden. Och till slut så var han så blå om fötterna så jag hörde bakom mig, aj, aj! Och ja, jag kunde inte göra någonting för att hindra det där. Så till slut så sa han, snälla, snälla Göran, nu får du ta lite lugnare för annars så kommer jag få operera fötterna. Det behövde han nu aldrig göra, men så dramatiskt kan det vara. Under den här perioden då så spelade vi in den föreställningen och den kommer ju nu och har premiär på hemsidan. Så korka upp champagneflaskan och titta på fredag klockan 19. Tänk att du trodde aldrig att jag skulle säga till någon någonsin.